last announcement of the day. Please check it out. Nu kommer sista. Snälla, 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 var på. Var inte kast. Var inte något. Vad är detta? Det är anime, det är mer anime. Nej. Här var Wind Waker, hade jag gått. Nej, vad är detta? Vad är detta? Vad är detta? Vad är detta? Nej, säg inte. Nej! Oh my god! Va? Alfred, hur fan visste du? Nej, vänta, det är inte Wind Waker! Det är Link's Awakening! Det är Link's Awakening! What, Wind Waker? Det är Link's Awakening! Jag tror det kanske är ett nytt Zelda-spel. Nej, det är Link's Awakening! Det är Link's Awakening. Det är bara det. Åh! Oh! Jag vill spela med honom. Jag vill se vad är det detta. Han är bara till! Nej, varför är det en tjej? Ja, Alfred, jag kan förklara det sen. Kom igen, Homelings Awakening. Jag kommer fucking suga av mig själv. Det är vackert som fan! Nej, inte den. Jag kan förklara det sen. Jag får hypa. Lite bra, men liksom... Visa Windfish också. Snälla, visa Windfish. Nej, det får du vänta med. Nej, jag vill se Windfish.